Tjenare! Nu var det säkert över 2 veckor sedan jag laddade upp en vlogg, men vi har precis kommit hem från resan, eller 2 veckor sedan då. Så jag har egentligen bara jobbat, det har hänt lite grejer och sen har jag jobbat lite till. Så därför har det inte blivit några vloggar, men jag tänker att idag är den perfekta dagen att komma tillbaka till vloggandet. Klockan är snart 4 på eftermiddagen. Jag slutade jobba 3, så det var en ganska kort dag på jobbet egentligen. Och just nu väntar jag på besök. Och jag tänker inte säga från vem än, det får ni se. Nu har jag någon här. Tjena! Hej Filip, välkommen. Välkommen in i videon. Hur har ditt sommar varit? Jag har ju varit ute och rest mycket, men du har väl varit hemma? Jag har varit skitbra. Han kom precis hem från Öland, ett av mina favoritställen. Så jag ska lära dig hur man redigerar också, i Sony Vegas, kan du ihåg det? Ja, nu är det. Han är ju lite nybörjare i det här med YouTube. Nej, han har hållit på länge också, men inte gjort lika många videos som jag kanske. Vi kan ju shoutouta dig också då, i beskrivningen där, så får du vara med. Men vi kan inte redigera utan några klipp, eller? Så vi måste hitta på något. Vi måste hitta på någonting kul som vi kan filma. Man ångrar aldrig ett bad. Man ångrar aldrig ett bad, så därför... Vi ska bada! Jag kör ju inte. Bagaget här. Och jag tror så finns det redan badkläder i bagaget. Jajamän. Han kan sina saker. Filip glömde sina badkläder i sin bil. Kom igen då! Kör vi. Då ska vi väl bara byta om lite då, så är vi redo för ett dopp i Vättern, som är även väldigt känd för att det alltid var kall, och vi har känt på vattnet och den var kall. Även idag. Men vad gör man inte för en film liksom? Och för att ta vara på sommaren. Man ångrar aldrig ett bad. Man gör inte det, alltså helt seriöst. 1, 2, 3! Ja, sjukt kallt. Vad säger du till dopp eller? Ja. Nu ska jag dyka. Kallt! Finns det vem som tappar kameran, Filip? Kan vi inte typ försöka klättra upp i piren istället? Jag tänker klättra upp nu, men Filip han behövde byta om. Private! Man tar tag här. Sen. Fötter upp där. Från den här stången vill du komma upp till handtaget där uppe. Rör du så här. Rör du på handtaget. Sen tar du tag lite högre upp på nästa handtag. Där. Sen är det bara att... Här har vi utsikten från 4:an. Underbart ju. Jag är feg, tyvärr. Gissa så varmt det var. Nu har vi badat lite, så nu tänker jag att nu drar vi tillbaka till huset och så ska vi, jag vet inte, redigera lite typ.
Nu kommer ju ni redan ha sett den här redigeringen, men nu ska vi i alla fall redigera det som ni precis sett var redigerat. Precis. Så ska vi visa Filip hur man gör det som vi precis har gjort. Eller, det blir jätteförvirrande där. Filip Jakobsson här har ju då innan redigerat med GoPro Studio. Och jag tycker då att GoPro, de kan man filma med, men man ska inte redigera med dem. Så nu ska vi lära Filip här hur man använder professionella filmredigeringsprogrammet Sony Vegas. Kanske lite svårare, kanske lite lättare. Det får vi se. Redigeringen går bra. Vi har kommit en bra bit. Filip har lärt sig massa nya grejer här. Men vi blev hungriga, så nu håller vi på att göra lite tacos. Kolla vad bra det går. En tacos om dagen. Jo, det är bra för magen. Amen, Filip! Filip har precis åkt hem. Dagens shoutout går faktiskt till dig, Filip Jakobsson. Du förtjänar en shoutout för du var ju med i den här videon. Jag tänkte bara att jag vill nog avsluta den här vloggen med den här otroligt fina solnedgången. Titta på det här.